Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Ändå en bra dag i kolgruvan. För min portfölj, 13% upp idag. Och för de som inte har kanske tittat på mina videos förut, hur kan det komma sig att aktien stiger med 13%, eller portföljen stiger med 13%? Jag har 14 olika aktier i portföljen. Jo, det beror ju på att jag använder mig av belåning som helt enkelt turboriserar avkastningen kan man säga. Åt båda hållen, såklart. När aktierna rör sig uppåt så blir det en extra fart på avkastningen uppåt. Eftersom jag har lånat pengar och köpt aktier för. Jag har alltså fler aktier än vad jag själv har råd med. Och det innebär att jag får del av avkastningen även på de aktierna som jag inte själv äger. Samma sak händer ju såklart när det går neråt, därav de kraftiga nedgångarna som har varit under hösten. Men på senare tid så har portföljen vänt uppåt, så jag gjorde en video om det tidigare här idag. Där jag passerade miljonen igen, det var trevligt. Det är alltid liksom en liten, ja, liten milstolpe där. För den här portföljen då, det var ju då för alla portföljer totalt sett. För den här portföljen så, denna portföljen gick bäst idag, 13% upp som sagt. Och det var flera aktier som utmärkte sig. Transtema till exempel steg med 12% och det var ju väldigt lämpligt med tanke på att jag har puttat in väldigt mycket pengar i Transtema de senaste 2 veckorna. Även SBB steg fortsatt idag, 7%, fortsätter alltså att gå emot alla experternas utsagor om lägre riktkurs för SBB. Det har fått aktien till att stiga. Jag tycker det är väldigt lustigt. Och jag gjorde ju fina affärer förra veckan på SBB där jag ökade väldigt kraftigt i början på veckan för att sen sälja av samma mängd aktier i slutet på veckan med 27% i uppgång. Jag valde ju då att köpa just Transtema-aktier där så att det var ju väldigt lämpligt. Och jag har ju kvar en hel del SBB-aktier alltså. Ja, det hjälper ju till. I och med den här kraftiga uppgången, de flesta aktierna steg idag, men i och med att de kraftiga uppgångarna blivit då här idag också så ökar ju belåningsvärdet. Storleken på det utgörs ju av aktiernas värde, så att ju högre aktierna står desto mer belåningsvärde. Det innebär att jag kan ju låna mer pengar alltså och köpa fler aktier om jag vill. Det ville jag. Så jag gjorde det. Jag fyllde på i 3 olika innehav idag. Ett av innehaven var faktiskt ett som jag sålde från förra veckan just då för att köpa SBB, alltså för en vecka sedan. De aktierna kan man säga köpte jag tillbaka nu till och med lite ytterligare och det var i Note. Note ser jag inte som någon direkt raket i portföljen, alltså framåt i tiden, utan jag ser Note som ett kvalitetsbolag men som ändå kan klara av att stiga det som jag har som riktmärke, minst 50% inom 1 till 2 år. Så det tror jag den kan göra. Men jag trivs med att ha några kvalitetsbolag i portföljen. Nibe är ett annat. Jag tror inte att den kommer springa iväg särskilt mycket heller. Men den kan springa iväg 50% i alla fall. Det är ju lite blandat. Vissa har ju mycket större framtidstro på potentiellt alltså sett. Men jag blandar gärna med lite kvalitetsbolag som sagt. Nibe fyllde jag på i förra veckan så det var ingenting idag. Däremot fyllde jag på i Nobia som jag inte har varken köpt eller sålt någonting i på ett bra tag. Men i och med att jag har börjat fylla på i flera olika aktier i portföljen så har Nobias innehav egentligen blivit lite mindre då, jämfört med de andras. Och Nobia är ju just en sån aktie som jag tror har en väldigt stor potential. Flera 100% inom ett par års tid. Eftersom Nobia är väldigt lågt värderat. Finns ju anledning till det också såklart. Det finns frågetecken kring Nobias skuldsättning och sådär. Men jag tror att de kommer reda ut det. Jag tycker deras delårsrapport har varit väldigt bra under omständigheterna. För att de är ju inne i en rejäl svacka, en lågkonjunktur. Nobia som tillverkar och säljer kök då. I och med att det inte byggs några bostäder i stort sett så är det ju såklart klart negativt.
Fenobia och även hemrenovering är på sparlåga, så att det är liksom en dubbel olycka där för Nobia, men förr eller senare eller det där vända, och det handlar bara om att Nobia ska klara sig fram till dess att det vänder i konjunkturen alltså. Och de har imponerat med de två delårsrapporterna som har kommit här nu senast. Trots alltså en väldigt svag marknad så lyckas de ändå prestera typ nollresultat, vilket är över förväntan faktiskt från min sida sett. Sen har de ju då sin skuldsituation som de ändå på något sätt måste lösa. Men, och det är klart att det kan bli en nyemission i Nobia, det är inte omöjligt. Men även om det skulle bli en nyemission så tror jag ändå att kursen kommer kunna stiga en bra bit. Nu tror inte jag att det blir en nyemission, utan jag tror istället att de kommer sälja sin nybyggda fabrik i Jönköping och hyra tillbaka den och på så sätt få ner sin skuld. Men vi får se. Så Nobia och Not köpte jag därför i, och det var egentligen bara för att fylla på, få innehaven att bli lite större helt enkelt. Det fanns ingen speciell anledning annars att köpa just de två. Och det fanns det inte i bolag nummer tre heller, utan det handlar bara om att jag tycker att aktien är tokbillig. Och därför av den anledningen inte har något problem alls med att fortsätta att fylla på innehavet där. Och det gäller då Hexatronic. Så att Hexatronic och Transtema är fortsatt portföljens största innehav. De är ännu större nu eftersom Transtema steg idag med 12%. Och Hexatronic steg också några procent, men plus då att jag köpte aktier i Hexatronic. Så det kan bli riktiga smällkarameller där om det faller väl ut framöver. Transtemas uppgång med 12% är ändå ingenting mot vad de skulle kunna stiga framöver. Det är bara liksom ett litet steg åt rätt håll så att säga. Så att det finns jättemycket mer att hämta där som jag ser det. Och Hexatronic värderas ju liksom sjukt billigt. Beyond tokbilligt. I mina ögon. På min tidshorisont då alltså. Sen har BHG fortsatt klättra också med 6% idag. Så att det blev väldigt, väldigt fint här. Och de amerikanska aktierna tycks ju aldrig ta paus, utan de bara fortsätter stiga. Inte eller stigit hur många dagar i rad som helst här i stort sett. I alla fall sen jag köpte den. Så att det är ju väldigt trevligt. Det är inga extrema uppgångar, men det är liksom 1-2% per dag. Det blir ju lite grann efter ett tag. Så ja, väldigt tillfreds. Och jag sålde alltså ingenting idag, utan jag använde då befintligt belåningsutrymme för att köpa de här tre. Hexatronic, Not och Nobia idag alltså. Och trots då att jag gjorde de här köpen så har jag ändå mer pengar kvar nu i outnyttjat belåningsutrymme jämfört med när dagen idag startade, måndagen alltså, för veckan. Så att trots de här köpen så har jag alltså mer pengar kvar i reserv, om man uttrycker det på det sättet. Så att jag köper ju inte till sista kronan, för jag vill ju liksom inte sitta här och laborera varenda dag med att riskera att bli överbelånad. Det kan jag naturligtvis bli ändå, men en viss marginal vill jag ha så att det liksom inte händer omedelbums liksom, bara för att börsen har någon liten svacka någon enstaka dag. Så där har vi det. Så en väldigt bra period nu för portföljen framförallt senaste veckan. Men även om man backar tillbaka typ 2-3 veckor så har den totalt sett stigit väldigt fint då. Så väldigt trevligt, men det finns ju jättemycket kvar att hämta. Sen om det blir, när det blir, det får vi se. Det är omöjligt att veta. Har vi ett räntebesked på torsdag får vi se hur börsen kan tänkas reagera på det. Ibland reagerar den väldigt kraftfullt, ibland reagerar den inte alls. Vi får väl se vad det blir. De flesta är väl inne på att det inte blir någon räntehöjning nu på torsdag. Jag vet inte vad jag ska tro. Jag vet inte riktigt vad Riksbanken tänker. De tänker inte som jag gör i alla fall. Så att därför blir det svårt att sätta sig in i deras hjärnor och exakt veta hur de resonerar. Jag tycker inte alls att det behövs någon räntehöjning, och det tyckte jag inte förra gången heller. Men som sagt, Riksbanken och jag har inte samma syn på läget.
som jag har pratat om flera gånger förut. Vi får väl se hur det blir. Men det var i alla fall en liten uppdatering. Ingen ny aktie i portföljen alltså, och inte sålt någonting heller, utan köpt Hexatronic, Nobia, Note. Fyllt på helt enkelt i befintliga innehav. I Nobia och Notes fall, eller Notes, så var det för att innehaven var lite mindre. Att jag ville helt enkelt bara att de skulle bli större. Inget konstigt. Och Hexatronic, det är helt enkelt bara för att jag tycker att aktien är skitbillig. Så enkelt kan man sammanfatta det hela. Yes, jag stannar där för den här lilla uppdateringsvideon. Och jag önskar dig en trevlig vecka. Vill du? Så ses vi igen. Hej!